eller så. Nej, din jävel! Nej! Nej! Nej, för helvete alltså. Åh, wow. Ja, det nu är man körd nu, ses för helvete. Rasmus. Fan, jag kommer. Rasmus. Nej. Du hinner inte kapp. Men det fan han inte kan. Kom nu! Tack. Jag tänkte nog att du skulle köra lite snabbt där. Som förra gången. Jag försökte komma kraftigt. Ja, det är så många. Jag tyckte det var fram i tanken. Nej, du bara...